I denna film kommer du att få ta del av en modell angående vidmakthållande som ska belysa var du står idag och vad du behöver förändra framöver. Förändringshjulet. Du har genom behandlingen förhoppningsvis börjat göra en del förändringar. Men om du är som de flesta andra har du säkerligen några saker kvar som du vill förändra men ännu inte gjort. Oavsett vilket kan dina ambitioner vara olika starkt förankrade hos dig. Det kan vara så att du befinner dig i läget före i förändringshjulet och att du inte vill förändra ditt agerande. Att du begrundar. Du vet problemet men ändrar inget. Eller att du förbereder dig. Du har börjat planera för hur du ska göra för att ändra dig. Det kan också vara så att du faktiskt agerar. Om du börjat agera så återstår det dock att vidmakthålla förändringarna. Många återfaller lätt i gamla beteenden efter avslutad behandling. Varför det kan vara en god idé att fortsätta använda dig av dina nyvunna lärdomar även i framtiden. Förändringshjulet är förvisso en förenkling av verkligheten. Och förändring sker inte alltid i detta förutbestämda mönster. Men det kan vara en hjälpsam modell för att kartlägga vart du står idag. Reflektera. Var står du i förändringshjulet? Vad ska du göra framöver? Vad behöver du göra för att gå vidare? För Marias del så fick hon med sig en hel del lärdomar från terapin. Hon blev bättre på att notera tidiga tecken på hypomani och kunde med hjälp av sin partner bromsa den genom att göra lugnare saker. Hon tog hand om sin kost, träning, sömn och återhämtning bättre än tidigare så att hon inte var lika sårbar. De dagar hon kände sig nere kunde hon snabbt bryta den negativa spiralen genom att ringa en vän och så brukar de hitta på något. Kanske bara vara ute och gå. Men några månader senare tog relationen slut med Marias partner. Det tog så hårt på henne att hon helt plötsligt inte längre kunde använda sig av strategierna som fungerade tidigare. Hennes rutiner försvann och hon började dricka mer alkohol. Stressad och förvirrad av allt som hänt kom hon knappt ihåg vad hon lärt sig från terapin. I flera månader pendlades hennes mående mellan hypomani och depression. Om hon hade gjort en plan för eventuella bakslag som kan ske hade hon kunnat planera för hur hon skulle kunna fortsätta använda sig av lärdomarna.